Hejsan, idag tänkte jag göra ett kort i lite maskulin stil. Jag har valt ett papper från Beau Bunny som heter Somewhere in Time. Jag kan titta på det sen. Här är en kortbas. 5¾ tror jag den är i fyrkant. Sen har jag lite snöre. En bit säckväv kanske jag hittade i mina gömmor. Sen har jag detta bandet, eller spetsen. Och sen hittade jag faktiskt en som jag har sprayat med lite mörkare blått. Så den är liten aning mörkare än naturellt blå. Vi får se vilken som passar bäst. Också lite band. Det är ju aldrig fel att ha. Och så tänkte jag embossa. Så jag har en Versamark. Som limdyna till embossing. Sen har jag Reprints embossingpulver. I färgen Peanut. Som är en aning guldig. Eller åt det hållet, fast inte så blank. Den är jättefin och den är snygg att blanda ihop med guld också. Sen har jag en liten utstansad grattis. Så ser den ut med lite kugghjul. Rock stamps. Det som är bra med den är att man kan klippa av kugghjulen. Och så kan man använda den i vilket kort som helst som inte liksom man vill ha kugghjul på. Då kan man ju dölja som det är där nere, kan man dölja med en blomma eller något. Och sen har jag en klocka, metallklocka och lite kugghjul i metall också. Så här ser pappret ut, Somewhere in Time, Beau Bunny. Det är en härlig, det är ju inte sån där skrikig gul utan det är en behaglig gul och det är väldigt snyggt med det här blåa. Och så ser den ut på baksidan med lite hattar som förstärker det maskulina. Sen tycker jag om att ha cardstock som första lager mot kortbasen. Och då har jag valt denna. Och det är Basil. Och den heter Admiral. Och den blir jättefin. Det är inte så mycket man ser men det förstärker det blå där. Och så lite dubbelhäftande tejp, lite lim och sådär. Jag börjar med att skära till mitt cardstock. Och så skär jag till mönsterpappret. Ja, är det någonting jag kommer på under tiden så bryter jag och pratar mer. Men nu börjar jag. Thank you.
Då var mitt kort klart. Som ni ser så tog jag dem som jag klippte bort från den utstansade och embossade och satte dit. Och så lite då metalldekorationer också. Det känns som att det är någonting som fattas. Och när det gör det, då brukar jag dra ett streck för att rama in det hela. Sen blir en penna gå. Ja, gick bra. Nu är kortet klart. Och det var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!